rekonstruktion av gårdagens händelseförlopp. Ni ser den lilla röda skon till vänster där. Det är ju storlek 27. Den svarta är lite större. Obetydligt. Här är bryggan. Där är strandbrinken. Här är fikabordet. Liksom. Och här är den skyldiga. Han som, ni vet, kastar. Summan kan det vara man var. Jag tog den här då. Den röda skon. Inte att förväxla med den svarta. Lyfte upp den så här. Kastade den i den här riktningen. Oj, så. Fast ändå längre. Rätt över till andra bryggan. Och då var det ju katastrof. För att det var ju liksom för långt. Och det var frånlandsvind igår. Så att då sprang jag här på bryggan. Ivligt supportade min lille son. Hit ungefär. Tog av mig kläderna här. Sprang hit och tittade. Såg den flöt iväg ut häråt. Insåg att nej, dyka inte min grej. Så jag gick bort till stegen här med snabba steg. Ner för den här stegen. Den här. Simmade med kraftiga simtag i den riktningen dit. Och hämtade upp skon. Simmade tillbaks, gick upp här. Och här ser ni hjälten. Den bästa. Han som fixar skon. Ja, nu har ni fått lite kött på benen.